Det här är ExpertBook, Asus nya serie med business laptops med fokus på hållbarhet, bra batteritid, god prestanda och säkerhet. De kommer i lite olika modeller där ett högre nummer är synonymt med högre kvalitet. Idag ska vi kika närmare på B1, men till att börja med så tänker jag att vi kollar på vad ExpertBook betyder och vad som gäller för alla de här modellerna. Asus har ju sedan tidigare sin Vivo och Zenbook-serie för vanliga konsumenter, men ExpertBook är gjorda för businessanvändare. Och det betyder att det är en hel del skillnader på insidan, även om de här laptopsen ser ganska lika ut sin Vivo och Zenbook-motsvarighet. En stor skillnad är ju att ExpertBooks kommer med Windows 10 Pro. Och det behövs ju för att du ska kunna ansluta till din arbetsplats nätverk. De har stöd för TPM 2.0, vilket garanterar säkerheten på dina filer och gör det möjligt att kryptera dem. Och det här är ju någonting som krävs för Windows 11 som nu har släppts, och alla ExpertBooks går att uppgradera till Windows 11 Pro helt kostnadsfritt. De har även fingeravtrycksläsare för säker och smidig inloggning, och du har en liten slider som täcker över webbkameran när du vill det, så att du slipper sätta en ful post-it-lapp över den. Asus ExpertBooks är även gjorda för att hålla riktigt länge. Det är välbyggda chassin med snygga kanter, stilren blå färg och matt finish. De är faktiskt så pass välbyggda att de testas genom att tappas från en höjd på 120 cm. Alla Asus ExpertBook är nämligen militärklassade. Och även om det inte är rekommenderat att kasta runt sin laptop, så klarar de ett fall från skrivbordshöjd. Alla kontakter är gjorda för att klara 5000 in- och urkopplingar, och locket här uppe är gjort för att klara 30 kilos vikt utan att skärmen tar någon skada. Och Asus har testat de här datorerna i chock-, vibrations- och höjdtester, så att du kan vara helt säker på att datorn håller när du är på resande fot. De här slimmade datorerna klarar även extrema förhållanden. Vad sägs om att sitta och jobba i 40 graders värme med 85% luftfuktighet? De här är nämligen gjorda för att klara temperaturer mellan 0 till 50 grader utan problem. Men en grej som är superviktig att få till på en laptop är ju gångjärnen. Och här har Asus tagit inspiration från sin Zenbook-serie och deras Ergolift-gångjärn. De gör att datorn kommer upp en liten bit från bordet, vilket hjälper fläktarna att hålla datorn sval och tyst. Och du får även en liten vinkel på tangentbordet, vilket gör det mer ergonomiskt att sitta och skriva på det. Det här tangentbordet är självklart bakgrundsbelyst, vilket sätts på och stängs av på knapparna här längst upp. Just det! Alla modeller förutom B1 är spillsäkra, så det är bara att torka upp det här och jobba vidare. Tangentbordet kan ju vara det viktigaste på en laptop, och alla ExpertBooks har riktigt bra känsla på tangentborden. Det är inget säljsnack, jag tycker det är riktigt bra klick och tangenterna känns snappy även om det är lågprofilstangenter. Det enda negativa jag kan komma på är att det är lite mycket flex i tangentbordet, säkert för att hålla nere vikten på laptopen. Men själva skrivkänslan är riktigt bra. Det som däremot kan vara lite annorlunda är layouten på tangentbordet. För att få plats med piltangenterna längst ner till höger på tangentbordet, så har Asus valt att köra på en nordisk variant av en ANSI-layout. Och det här betyder att man får en avlång enterknapp istället för en lite högre, normal sådan. Och att shift-tangenten på höger sida av tangentbordet är lite större än vanligt. Det här går snabbt att vänja sig vid, men de första minuterna man använder tangentbordet så kan det kännas lite konstigt. Eftersom Asus ExpertBook-serie kommer i främst 13- och 14-tums varianter, så får det inte plats med någon numpad på tangentbordet. Men Asus har en riktigt bra lösning på detta från sin Zenbook-serie. I musplattan så har du nämligen en fullstor numpad via touch som sätts igång via den här lilla ikonen längst upp till höger på musplattan. Men tillbaka till specifikationerna. Alla modeller som vi har med oss här idag har Intel-processorer från 11:e generationen, men du kan få Asus ExpertBooks i en massa olika konfigurationer. Och en av de bästa grejerna med Intels 11:e generation är ju att du har Thunderbolt-stöd och Wi-Fi 6. Oavsett vilken modell du väljer så har laptopen stöd för laddning, skärmsignal och dataöverföring via USB-C. Och det här gör ju att du kan använda din gamla dockningsstation med vilken Asus ExpertBook som helst. Och om du är på jakt efter en ny dockningsstation så behöver du aldrig vara rädd för att dockningsstationen inte funkar med din laptop.
Dockningsstationer och USB-C är ju verkligen en djungel och det är riktigt kul att se att Asus har gjort det väldigt, väldigt enkelt med sin ExpertBook-serie. Oavsett om du behöver koppla in en bildskärm, om du behöver ladda datorn eller om du bara ska koppla in tangentbord och mus via dockningsstationen så kommer det funka med din laptop. En annan nyhet med ExpertBook är att de kommer med 3 års upphämtningsgaranti. Så om datorn strular för dig så är det bara att ringa till Asus. De kommer att hämta upp datorn, reparera den och sen leverera de den hem till din dörr. Och behöver ni som företag on-site-garanti så går det här att köpa till separat. Och då kontaktar ni vår företagsavdelning som hjälper er med allt från rådgivning till offertering och support. Så det här gäller för alla ExpertBooks, men nu ska vi kolla lite närmare på varje modell. B1 är instegsmodellen där du får bra prestanda för pengarna. Den är något tjockare och tyngre än de andra modellerna och här är locket gjort i aluminium och resten av chassit är gjort i plast. Den har även något större bezlar runt skärmen, men på det stora hela så är den relativt standard laptop. Asus har du verkligen inte snålat när det kommer till anslutningsmöjligheter på B1-an. På vänstersidan så har du 2 stycken USB-A, en fullstor HDMI, VGA, en USB-C-kontakt och strömanslutning. På högersidan så har den en microSD-läsare, en hörlurskontakt, en till USB-A-port och en nätverkskontakt. Jag tror inte jag sett så här många olika portar på en 14-tums laptop som bara väger 1,45 kg. I övrigt så är det som på resten av ExpertBook-serien. Snygg mörkblå färg, ett riktigt bra tangentbord, en musplatta som känns kanon och fingeravtrycksläsaren sitter här uppe i startknappen. Du hittar Asus ExpertBook B1 och alla andra modeller på länken här nere i beskrivningen. Hoppas att du gillar den här genomgången av Asus nya ExpertBook-serie. Gjorde du det så får du jättegärna lämna en like. Glöm inte att prenumerera heller så missar du ingenting från oss här på Inet. Ha det bra så länge så syns vi i nästa video. Hej då!